Hej och välkommen till Preppertankar. Idag tänkte jag berätta för er varför ni behöver ha med en liten spade när ni är ute. Och vad man kan göra med den. Det här är en liten hopfällbar spade som jag har köpt på eBay tror jag. Sökte typ på mini folding shovel eller liknande. Så där ser den ut. Varför behöver man ha en sån här när man är ute då? Jo, min största anledning det är om jag behöver göra nummer 2 ute i naturen. Då gör jag så att då gräver jag en liten grop. Jag gräver runt ett hål, runt så. Och så om det är växtlighet där, då lyfter jag bort det som ett lock. Och då kan man göra sina behov i det här hålet som blir. Och sen så lägger du över locket igen och trycker till lite grann. Och då man ser nästan inte att man har varit där. Plus att ingen behöver trampa i det. Och är man orolig över att folk ska i en shit hits the fan situation, folk är efter en och man inte vill lämna några spår, då är ju det här ruggigt bra. Den andra anledningen det är att kunna göra en eldgrop. Du gräver en grop där du ska göra upp eld. Då blockerar ju den här gropen mycket av vinden. Och du kan även lägga stenar runt omkring eller något som blockerar ännu mer. Och då får du bort mycket av vinden och så vidare. Och du kan även lägga ett galler över om du skulle vilja det. För att kunna laga mat och så vidare. Och du kan även göra en Dakota Fire Pit. Och den gör ju att den tar ju bort vinden och så. Men den gör ju att elden blir nästan röklös. Alltså det syns inte mycket utifrån att det är någonting som brinner där. Och det kan ju vara grymt bra om man behöver gömma sig för vad som helst. Då, liksom. Tredje grejen, det är på vintern om du har ett kök. Det är att gräva sig ner till marken. Beroende på hur djupt det är såklart. Så behöver du ha en större spade såklart. Men därför att om du skulle ställa ditt kök rakt på snön, då kommer ju den sjunka när du eldar. Därför vill du komma så långt ner du kan och helst ner till marken. Det man kan göra också det är att man kan gräva en grop. Sen så kan du lägga trä eller någonting där. Om du gräver en sån här bit eller något, hur djupt du nu än vill. Du gräver en bit och så lägger du något material där. Och då kan du ställa ditt kök på där och då kommer det inte heller sjunka så mycket. Plus att det blockerar ju även vinden. Det blir ett väldigt bra vindskydd på vintern speciellt. Och den fjärde som jag tycker är schysst, det är att jag gillar att meta. Alltså fiska med metspö. Och då behöver jag, om jag behöver ha bete, säg att jag inte har med mig bete. Vilket har hänt några gånger att jag har glömt. Då kan jag ju gräva i marken och hitta mask eller insekter eller liknande. Och det funkar i kanon. Och det ska jag visa i ett annat avsnitt hur min fiskesetup ser ut så att säga. För jag gillar mete. Vad mer? Alltså du kan använda till mycket. Alltså om du vill ha en sån här som har ett fast handtag istället, behöver inte ha en vikbar. Då kan du ju faktiskt använda det här som ett stickvapen. Det är lite tabu att snacka om i Sverige och så där, vapen och så. Men det finns ju såna här trädgårdsspadar så att säga som faktiskt är vässade på ena sidan till viss del. Och man kan ju vässa upp ännu mer om man vill. Och så brukar den kunna ha en tandad andra sida. Och det kan ju vara sjukt användbart alltså. Dels för att du kan ju skära ner mindre grejer och du kan ju som sagt självförsvar. Den här är kanske inte så bra som självförsvar eftersom den kan ju fälla sig. Men en med ett fast handtag
skulle ju faktiskt funka ganska bra om den är lite längre kanske. Den här är 23 cm utfälld. Kanske vill ha en som är 28-30 eller något där. Men det var faktiskt varför du behöver ha med dig en spade när du är ute. Dels först och främst tycker jag när man gör nummer 2. För det är inte så trevligt att göra nummer 2 ute i naturen och så kommer någon annan där och ser att det ligger korvar där. Nej. Är det någonting ni undrar över med den här videon? Eller har ni andra tips på varför man behöver ha med sig en spade? Likea, subscribe och skriv en kommentar så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!